Våra två sista låtar för ikväll, för eftermiddag. Och då vill jag säga att Staff, the rocker, sitter där och tackar dig för att du säljer lite merch hos oss, åt oss idag. Det finns väskor, kepsar och vårt debutalbum finns där också att köpa. Och det sköter Staff, the rocker, sköter om det. Stort tack. Vi säger tack till ljudtekniker, jättefint ljud som alltid. Jag ska presentera oss på bas, kör, John Östblom. På trummor och synt, min underbara fru Alexandra Isberg. Och så den största applåden till vår fantastiska sångerska, Anna Jansson Isberg! Okej, näst sista låten heter Young och den finns på Spotify på vår första EP som vi släppte för 2 år sedan. Släppte vi den. Ni kan inte köpa den här, det är den gamla skivan. Och sista låten kommer vi att presentera, The White Slave, där texten är skriven utav våran egen Joe Hill. Så vi avslutar med de två låtarna. Stort tack för att ni har kommit hit. Härligt att vara här.